Namnet Robert Gustafsson kanske inte säger så mycket, men många känner säkert igen honom. Den 28-årige skådespelaren har länge varit barnens favorit. Men det senaste året har han roat också oss andra från krogscenen och i en rad tv- och radioprogram. Jag är en mystisk artist. Hon är väldigt... inte sävlig, men hon är väldigt... hon är som en... det är som, hon är som farinsocker, va? Mm. Eller som sirap, det är sådär. Mm. Sekt och lite... Det har skrattats mycket åt Robert Gustafsson det senaste året. Ja, jag står ju för min senaste skiva. Och, här är det Glenn Killings i manegen. Och i en annars sågad revy kallades han årets stjärnskott av kvällspressen. Bob, du har lyckats dressera en bit jord. Ja. Det är som att ha en hund. Ja, det är... Lituskomik tycker jag, men jag går ofta och tittar på folk hur de går och haltar och sådär. Och... tittar tics. Många har väldigt många olika tics för sig. Sådär. Små läten för sig. Sådär. Så, men alla har ju sina små. Tycker jag är intressant, kul. Imitationerna han gör har gjort en del artister irriterade. De känner inte igen sig. Här, Per Gessle i Roxette. Do we get our TV appearance money here or should we... Could we have it in Australian dollars, please? Fantastic dollars, men tyst med dig nu. Du pratar allt på fel ställe så säger du fel saker. Per, I'm sorry, Per. Tycker du själv att du är rolig? Jag har ställt mig själv den frågan. Ibland tycker jag att jag är rolig. Jag vet inte, det är... Ja, ibland är jag nöjd. Så kommer jag! Den där killen som kom in och så sa han... Det var inte! Ja, och så skrev vi upp när det är som en stor bomb och så kan vi dansa och käka låt lite grann. Klipp lite grann. Det blir som tål om nosen, vet du, va? Så får vi käka låt. Men då rommar vi lite. Rommar in och så ska vi ta en riktig rack. Stopp! Stopp! Är du nöjd med det? Ja. Ja, vilken lustig kurre. Nu Anita, hur blir det? Får vi någon sommar i år? Ja, vad du ser annorlunda. Du ser så ungdomlig ut. Är det här något nytt grepp för att locka unga tittare? Eller? Hur blir det? Kan vi hissa midsommarstången till sommar och sol? Du, det är... Om du hör upp så ska jag berätta. Okay, tack. Det är långt till midsommarstänger och annat. För det är nämligen fortsatt halka och trafiksvårigheter i södra Sverige ikväll. Så du får hålla i dig nu ska gå hem sen. För det har hållit.